Nej, tjena! Ja, idag är jag ensam. Lulu är inte här. Hon är hemma hos sin mamma. Men jag tänkte bara säga att jag tänkte skaffa en egen YouTube-kanal. Så kan ni snälla help me och välja namn. Alltså det är så svårt. Jag vill ha någonting människor söker på. Typ. Ja, liksom. Så det inte blir. Hej. Vem är du? Ja. Ja, i alla fall. Så snälla kommentera där nere. Även om jag inte har så många tittare. Kommentera. Ja, i alla fall.